Ah, du, ah. Skrivs ut en grej här. Vad är det någonting? Jag vet inte, jag tror det kan vara spelmästaren faktiskt. What? Vad är det för något? Okej, mina vänner, det verkar inte bättre än att spelmästaren återigen har kontaktat oss. Det står, välkommen till spelmästaren 2.0. Okej, och så är en bild på våran bil. Varför är det det för? Din bil ju. Okej, vad kan det betyda? Mina vänner, skriv ner i kommentarsfältet ifall ni har en idé på vad den här bilden på våran bil betyder egentligen. Här kan ni se den. Okej. Okay. Ja, men kolla här! Kolla! Okej, okay, okej, okay. Det verkar som att spelmästaren vill att vi går till bilen av någon anledning. Vi gör så här, Johan, du stannar kvar här och tar hand om Pandai-huset. Jag sticker ner till bilen, så ser vi efter vad spelmästaren vill egentligen. Okej, okay, så jag har berättat hur det ligger till för Yumi, men vi går in i bilen och kollar efter om vi har nästa ledtråd här. Okej. Okay. Som det verkar så ska det finnas en ledtråd inne i bilen någonstans. Ser ni någonting, Jimmy? Va? Vadå? Spelmästarens... Är det spelmästarens mask? Ja. Okej, okay. Han skriver en lapp också. Titta, vill du veta vem jag egentligen är? Följ då pilen. Så ses vi där. Okej. Okay. Vart då där? Vänta en sekund, vi ska följa pilen. Vad menar du? Är det en pil på den där lappen? Nej, men titta, jag tror jag ser en pil där framme. Det var en pil här. Ja, det var det. Okej, okay, så det verkar att spelmästaren har lagt ut massa pilar som vi ska följa efter. Det här, mina vänner, blir bara knasare och knasare. Det är alltså spelmästaren 2.0 och jag hoppas ni är redo för det. Så ge en stor tumme upp på den här videon ifall du också vill klura ut vem som egentligen gömmer sig under masken på spelmästaren. Jag vet en sak och det är att den här pilen visar vägen till vart första ledtråden finns någonstans. Så Yumi, vi hoppar in i bilen. Och sen drar vi iväg och följer pilen. Ja. Nu kör vi! Där har vi en till pil, ser du det? Ja, okay. Men vi ska svänga höger alltså. Yes, vi ska åt det där hållet då alltså. Pandai! Jag vill också passa på att säga att det är superroligt att alla ni underbara tittare väljer att tumma upp och väljer att titta på våra videos. Det uppskattar jag verkligen. Vänta, där har vi en till pil. Där, titta, visst är det en skylt där? Den visar att du ska till höger, va? Yumi, jag vet inte vad du tycker, men jag tycker det här börjar bli lite läskigt. Ja, det börjar bli liksom mer öde. Där har vi nog en pil till. Okej, okay, så det verkar som att spelmästaren vill att vi ska in i skogen, mina vänner. All right, doodle, vi gör så här. Vi tar och parkerar bilen, packar ur alla väskor. Och sen så förbereder oss på en ganska lång vandring in i skogen, tror jag. Så häng med. Vad var det där? Jag vet inte. Skriv ner i kommentarsfältet ifall ni har en idé om vad det var som lät. Nu drar vi in i skogen. Okej, mina vänner, det verkar som att vi har nästa pil här alltså. Och den pekar in dit. Okej. Det är verkligen in mot skogen. Vadå? En pil här. Det är en till pil. Okej, mina vänner, vi har hittat ytterligare en pil här och den pekar framåt, va? All right, så det räcker för att du ska gå rakt fram. Kom. Här har vi nästa ledtråd, mina vänner. Kolla. Okej, okay, det står... Följ mig, står det på lappen. Oh. Det är en tråd här. Oh, kolla. Det är en röd tråd som går här. Jag antar, mina vänner, att om vi följer tråden så kommer vi komma fram till... Jag vet inte, spelmästars högkvarter. Skriv ner i kommentarsfältet ifall du har en idé vart den här röda tråden leder. Det verkar leda upp för slutningen. Ja, det gör han. Ja, vi fortsätter. Okej, den fortsätter åt det hållet, ungefär 5 meter. Okej, den fortsätter ännu längre. Hur länge ska vi behöva gå? Det börjar bli mörkt också. Ja, det börjar verkligen bli... Wow. Hörde du det? Det låter inte som en bra grej. Ja, jag vet inte riktigt, mina vänner. Ni måste återigen skriva ner i kommentarsfältet. Ge så tips på vad är det som låter egentligen, jag har ingen aning. Okej, jag tror vi gör så här, Jimmy. Har du med dig tältet? Tält,
loftet. Ja, den ligger nog här bak. Ja, vi sover den i. Ja. Perfekt. Då gör vi så här, mina vänner. Att vi tar och slår upp ett tält här någonstans i gläntan. Det är ganska fint här faktiskt, om ni kollar upp här. Så jag tänker att det blir ett perfekt ställe för oss att slå läger. Men det gäller att vi håller ögon och öron öppna. Så att det där som låter inte anfaller oss, okej? Okay? Men var ska vi ta tältet någonstans då? Här är det så bra öppen plats. Okej, okay, ska vi köra här då? Ja. Ja, men då gör vi så. Vi slår upp tältet här. Så mina vänner, nu vill jag höra, har ni tältat någonting i sommar? Skriv det i så fall ner i kommentarsfältet, jag vill jättegärna veta. All right? Haha! Ah, då är äntligen det här bygget färdigt, mina vänner. Var det inte bra, Jumi? Det, alltså det här är så bra, vi har alla förnödenheter, vi har vatten, vi har mat för flera dagar. Så vi kommer kunna klara oss här ute i skogen utan problem. Lägereld, hur får man upp en lägereld? Men samla först och främst pinnar. Okej, okay, det var inte världens bästa lägereld, det måste jag ändå men säga. Men det är på gång. Hörrni, skriv ner i kommentarsfältet, vet ni hur man får igång en lägereld? Jag har ingen aning, jag antar, ska man inte ha flinta eller någonting? Ja jag vet, vi gör så här, vi låser det här först. All right, kolla, vi har även ett tak som man kan se på stjärnor. Är inte det mysigt? Ja, det är supermysigt. Bra, jag har nästan glömt bort att vi faktiskt är ute på ett uppdrag där vi ska försöka ta reda på vem spelmästaren egentligen är, vem det är som gömmer sig under masken. Så vi gör så, vi slappnar av lite grann nu, tar lite chill och vi tar och äter lite grann. Jag tog med mig lite snacks, du kan öppna upp den här. Vänta, vad är det där? Är det kantareller? Nej, det är ostbågar. Oh, ostbågar, jag älskar ostbågar. Och de är lite starka också. Så jag tänkte att med våra mat här så kan vi ju skopa upp det vi ska ha för kvällen. Det gäller att vi ändå hushåller för att vi har inte så jättemycket mat med oss. Här, Tommy. Okej, tack. Det börjar faktiskt bli ganska mörkt ut också. Så jag tror att vi äter väl upp det här. Sen är det nog dags att sova för oss. Ja, det här var så gott. Vad var det? Det här ljudet kommer igen. Alltså jag är lite misstänksam på vad det där är. Okej. Okay. Det börjar knaka. Högre. Vad hör du? Oh, nej! Vad var det här? Nej, jag har betalat min tv-licens. Du behöver komma hit. Oh. Wow. Du blir skatt. Akta dig bakom dig. Wow. Rackars bananer, mina vänner, det där var ju väldigt, väldigt spännande. Jag hoppas att ni tyckte den här videon var rolig. Ge den i så fall en stor tumme upp och gärna en kommentar. Så ses vi i nästa video. Ha det bra nu och kigglesong!